för idag landsmannen, kompisen, hans bäst vän detsamma. Mattias Falk, Christian Karlsson, vidare i Swedish Open 2018! I final i denna tävling. Men då var det inga kineser med. I år är det kineser med, men det hindrar inte Mattias från att försöka återupprepa bravaden. Och imorgon, ja, då är det faktiskt som så att Christian och Mattias, om jag inte är felinformerad, ställs mot varandra. Och det innebär att vi återigen har Sverige mot Sverige. Det har varit den visan många gånger om i denna tävling. Men det innebär garanterat att vi har bra tingesatser fram emot. Och om inte imorgon så kan ni se Christian och Mattias även på söndag då de spelar final i herrdubbel. Härnäst har vi dagens två sista matcher. Det är kvartsfinal i damsingeln som står näst på tur. Missa inte det.